Var. Tyst. Tyst. Jag känner igen vyerna. Vad gott det luktar med dem. Känner ni dem? Ja, jag står liksom i vinden nu. Ja, det fanns då. Det här är ju inte spelet. Jag köper nya. Det fanns också bra. Ska vi börja utan dig, Mats? Nej, jag ska väl komma ner jag. Jag ville bara få med liksom en sån här liten start. Ja, en start. Det där är också start. Den får jag då. Vad är på dig då? Vad är på dig? Skål! Visst, ja, absolut. We'll be right back.
Där sitter Gideon någonstans, men det syns inte idag. Här är jag. Hej. Hej. Har du borstat tänderna? Nej, inte jag. Jag ska. Minst under en dag den här resan. Det ska fint ute. Ja, då. Lite tråkigt tilläggsställe, men vad fan. Har du sovit gott, Per? Ja, jag upplevde att jag sov dåligt, men alla säger att jag sov bra. Alla har hört. Olle sover gott. Alla har hört Per snark. Oj, jag var nära då, Olle. Jag kan inte vara nöjd, Du är inte nöjd alls. Nej, jag är inte nöjd. Det kan bli bättre nästa natt. Det blir så. Har vi några grannar kvar då? Ja, jag såg att den rörde på sig. Nu ska du röra på sig. Kör du fram här? Ja, men jag har inget brott om. Du har inget brott om. Kaffe är bättre, snabbare, lyckligare. Så gott. Jag testade din nässpray. Ska jag flytta på? Ja. Jaha, då har du tagit fram flaggan då. Och vad är det för dag idag då? Det är Sveriges flaggas dag och det är nationaldagen 6 juni. Och vi är ute på havet och ja, firar detta. Ja. Tillsammans med våran flagga. Ja, det är helt underbart. Det är så här man ska fira nationaldagen. Vart är vi någonstans? Vi är på Nämndö. Helt säkert. Nu åker den upp. Ja. Jag har tyvärr ingen trumpet eller så. Annars hade ju du kunnat spela en trudelutmatch. Ja, ska man inte sjunga nu då? Jo. Då måste ju Per komma upp och... Det kan ju få finnas folk som får för sig att vi... Ja, vi säger väl bara... Ska vi bara säga du gamla, du fria? Vad sa du, Per? Jag hörde något. Ja, jag hörde inte vad han... Det var någon gammal... Någon gammal sån... Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Nej. Lite betong och så allt dött. Ja, det var inte så jättevackert faktiskt. Vad gott, men smörgås. Vad god ost faktiskt, om man får säga. Ja. Lite drag. Mjukost? Nej, det var en helig. Ja, det var det. Bröstost. Ja, men då så. Ja, skål då. Ja. Hade du kor du? Nej, jag hade haft en kor. Så hörde jag i morse hur det råmar där borta. Ser du det? Ända där borta? Där borta ser jag hur det rör sig. Hur långt bort ser du dem då? Tror du man ser dem? Ja, det jag tror. Du ser dem? Ja. Ska vi se? Det kan en hel klunga. Ja, men titta, där är de. De små korna.
Vad är det för kor då? Det är rödprickig svart ko. Speciellt på nämnda, ja, som finns. Sällsynta nämnda ko. Fast det är en röd ko. De är ju fan uppstoppade, de där. De rör sig inte. Det var för sin skull. För tyskarnas skull. Älgar. Mm. Älgar? Mm, det brukar de vilja se. Mm. Det kanske är älgatrappor. Finns det älgar här? Ja, det tror jag nog det är. En simmande älgen. Då ska du få visa den någon annan morgon. Ja, fortfarande är det nationaldagen. Böljan och blå här. Ja. Och idag ska vi fira födelsedagskickan Marie. Ja. Ja. Och ett fyrfaldigt leve för Marie. Hurra! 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 Skål! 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 Skål i år! Ja, ja. Hoppas du får en bra dag. Ja, det var jättebra. Ja, skål igen. Ja, skål. Skål för truten. Skål för truten. Nu ska man kunna låta som, vad heter han? Sir Attenborough. Ja. You see, a big trout. Trout. Kom närmare nu. Innan han är och vaktar. Och rätt vad det är. Slå han till bara. Det var en annan tur. Ja, men hästar finns överallt. Ja. Skål, okay. Välkommen då. Ja, tack. Mm. Och än en gång nationaldagen. Ja. Skål. Samma dag fortfarande. Ja. Det kanske vi inte får avslöja snart, för det var så många snapsar samtidigt. Arborg är ju fin alltså. Ja, det var en fin lunch där. Ja, jag vet inte om bättre på länge. Ja, vart ska vi åka sen då? Det var här Bruno Liljefors bodde förresten. Ja. Han är sin sommarvista här liksom. I sin jaktstuga. På ett änder, andar. Menar jag. Sen morgonen av dem. Ja, det här var ju helt otroligt. Mm. Jag måste säga att jag... Helt... Det är perfekt. Det är helt rätt miljö att äta sån här mat. Det är det. Med miljön och liksom stämningen och spriten och allt. Ja, det... Passar så bra liksom. Ja. Nej, du får aldrig göra det av med den här båten, Olle. Gärna större. Nu. Ja, gärna större. Ja, absolut. Med ståhöjd. Ja. Por favor, de reportar.
Welcome to our CFD market. We would like to advise our customers that any individual who offers to pump gas, watch with them, or solicit products is not employed by or associated with this facility. We discourage any contact with these individuals and ask that you report any problems to uniformed personnel aside. Thank you for shopping at ARCO AMPM and have a pleasant day. Welcome to ARCO AMPM Mini Market. We would like to advise our customers that any individual who offers to pump gas, watch with them, or solicit the product is not employed by or associated with this facility. We discourage any contact with these individuals and ask that you sirens on the shore.
songs for Vince with Taylor, who charged $10 at the door. You can really learn a lot that way. It will change you in the middle of the day. Though your confidence may be shattered, it doesn't matter. All the great explorers are now in Granite Lake, under white sheets for the great unveiling at the big parade. Bruno. Vilka är han? Biljo. Det är lätt då. Det är mycket att läsa i och för sig. We'll be right back.
ta en liten racka bajs här. Jag vann ju. All for the Swedish Heights. Ja. The real Swedish Heights. The last Heights of Sweden. Score. The last resort. Last resort. Of pure Swedish. Score. Heights. Score. Svenska högarna. The Highlanders på Sweden. Måste upp i fyren. Ja. Det är ganska häftigt. Fyren. Fyren? Måken. Mm. Piren. Ja, vart är den då? Ja, du ser toppen. Här någonstans. Jag lyxar ju till det, ja, så jävla mycket. Lite dyrare är de. Jag köpte en sån där med hårddisk. Ja, så du kör alltså inte på film? Ingen band eller sånt där. Det är skönt att slippa det här. Ja, faktiskt. Det är inte hur tunga de är. Och utnyttja jobbets. Mm. Nej, vi sa väl på nys kanske. Japp. Här är vi. I svenska högarna. Vi är kvar på svenska högarna. Mm. En har däckat. Ja. Två är kvar. Två är vid liv. Ja, men det är vackert. Här ute är det så jävla fint. Det är yttersta posten. Ja, sen är det Finnmarker. Ja, sen är det Finland, ja. Nu vaknar någon till liv nere i kajutan. Ja, man tror ju det i alla fall. Det är någon som sprattlar till liv. Det är kakmonster av något slag. Skulle gå på ön! Där borta går ett lastfartyg någonstans. Det är samma fartyg på. Jag vet inte om man har slagit läger där. Det verkar ju gå långsamt. Eller? Där står ett kors. Lite illavarslande, men... Ja, det är också att det känns tryggt. Ja, Jesus är vi med oss. Jesus. Det där är inte Jesus. Nej. Det kan man nog inte påstå. Nej. Du har inte provat om du kan gå på vattnet. Hur många grader var det vattnet, Mats? 11,5. Mm. Var du badar då? Nej, inte men jag ska än. Gå på vattnet. Ja, man vill gärna helst gå ovanpå det. Jag ska testa sen. Ja. Mm. Så det kanske... Du kanske kan blaska av sig lite. Ja, om man kan gå på vattnet så. Ska vi se om vi ser fyren där borta. Där borta är den. Och så har vi en telefonmast där, så var jävligt bra mottagning. Ja, kanske avbra. Ja, vindkraftverk där som är verkar kaputt. Ja. Ser du några djur då? Inga djur riktigt, nej. Dåligt med djur här. Nu tar vi en paus. Tagning slut. Mm.